Del av antal del 2. Istället för att använda metoden rita när man löser en sån här uppgift så kan man ta hjälp av division istället. Jag ska visa ett exempel. Här ser vi en uppgift. Det står så här. I en kulpåse är det 40 kulor. En femtedel är glaskulor. Hur många glaskulor är det i kulpåsen? Då tänkte jag att vi skulle lösa det här med en division. Då skriver vi så här. En femtedel av 40 kulor är lika med. Och nu kommer vi alltså dela 40 i 5 delar. För här hade vi en femtedel och femman här talar om hur många delar vi har delat någonting i. Och sedan så ska vi i det här fallet bara ta en av de här delarna. Så vi kommer skriva så här. 40 delat med 5. Och det är lika med 8. Så en femtedel av 40 kulor. Det tecknar man alltså som 40 delat på 5 och det är lika med 8 kulor.